Hej, jag heter Bernt Hermel och är författare. Idag tänkte jag prata om Nella Rost. Hon är mer eller mindre okänd idag. Men en gång i tiden var hon en av de ledande bland de som dokumenterade förintelsens berättelser. Rost föddes 1900 i Krakow i Polen. Hon hade en examen i litteratur och var journalist. Hon jobbade bland annat på en 14-dagars tidning. Den judiska kvinnans röst hette den och den fokuserade på kvinnokamp och sionism. Gavs ut av Witzo, den sionistiska kvinnoorganisationen. Rost gifte sig och 1928 så fick de en son. Under kriget så mördades mannen av nazisterna i ett koncentrationsläger medan tyska vakter avrättade deras 14-årige son i ett fängelse i Krakow. Rost deporterades själv till flera läger under kriget. Hon överlevde koncentrationslägret i Plaszow i Krakow. Den judiska motståndsrörelsen hjälpte henne att rymma 1944 och hon gömde sig i skogarna fram tills freden. Efter kriget så var hon aktiv i en nybildad organisation som hette The Central Jewish Historical Commission. Och hon var aktiv i Krakow då, för det var hennes hemstad. Och deras uppgift var att dokumentera förintelsens berättelser. Det var att samla på dokument, tidningar, flygblad, fotografier och så vidare. Vittnesmålen skulle dels användas som bevis i de kommande rättegångarna mot nazister. Dels skulle det vara som ett underlag för historisk forskning. Så det var tudelat kan man säga. Och Rost själv var med andra ord en ovanlig kombination av både överlevare och forskare, förintelseforskare. Hennes privata och professionella erfarenheter fick henne att reflektera över förintelsen och vårt otillräckliga språk. Så här skriver hon. Vem kan beskriva en mammas känslor som hör hennes barn skrika när de begravs levande? Eller känslan av rädsla och skräck av tusentals fängslade människor i en mörk och smal gaskammare, medvetna om att en plågsam död väntar. Deras höga skrik hörs bortom dödens fabrik. Och vem kan återge rädslan av människor inlåsta i brinnande synagogor som bränns levande? Eller känslan hos ungdomar som torteras i koncentrationsläger, förnedrade, utmärglade, frusna? Så långt skriver Rost. Hennes stora bedrift var att hon var den första som dokumenterade dödslägret i Belzec i Polen. Efter kriget 1946 så intervjuade hon Rudolf Reder som var den enda som hade överlevt Belzec. Hans vittnesmål hade en avgörande betydelse för att ansvariga kunde dömas senare. Här följer en bit av Rudolf Reders vittnesmål från Belzec som Nella Rost dokumenterade. Bredvid SS-männen stod judiska fångar med bårar. Deras jobb var att bära sina judiska bröder och systrar som inte klarade av att gå. Fångarna bars ända fram till de stora och djupa groparna. En Gestapo-officer, han hette Irman, sköt sen var och en av offren i huvudet och sen sparkade han ner kroppen i gropen. En i taget. Den är Irman, lång, snygg, galen, bodde ensam i närheten av Belzec. Varje dag, två eller tre gånger om dagen, inväntade han sina hjälplösa offer för att kunna mörda dem och sen sparka ner dem i gropen. Han hade ytterligare en plikt som han utförde till perfektion, så ofta som det behövdes. När vagnarna hade tömts på sina judiska offer och de hade samlats på en plats omgivna av vakter och hundar, då brukade snygge Irman ställa sig framför dem och hålla ett litet tal. Varje gång var det exakt samma tal och varje gång pratade han med en hög och klar röst. Hans budskap väckte ett svagt hopp hos åhörarna. Han sa,
Ni ska nu bege er till duschrummen. Efter att ni tvättat er kommer ni att skickas ut på jobb. Det var det hela. Jag kan inte glömma hans tal som jag hörde varje dag, ibland 3 gånger om dagen. Så vittnar Rudolf Reder. När Larost kom till Stockholm i april 1946, inbjuden av World Jewish Congress. Hon hade en koppling till Stockholm själv. Hennes pappa, rabbinen Yeshua Ton, var vän med Stockholms överrabbin Marcus Ehrenpreis. Här satte hon upp den judiska historiska kommissionen i Stockholm, samma kommission som man hade jobbat för i Krakow. Och där, den verkade i 5 år fram till 1951. Hon hade även kontakt med ett dokumentationsprojekt i Lund. Rosts arkiv innehåller kartor, foton över läger, dokument som rör de tyska järnvägstransporterna, vittnesförhör och namnlistor över överlevare som hade kommit till Sverige. Motiven för den här dokumentationen var, som jag sa tidigare, dels att det skulle tjänas som bevismaterial i rättsprocesser, dels för framtida historisk forskning. Men de här namnlistorna, med dem tillkom ett tredje motiv, nämligen efter kriget försökte överlevarna pussla ihop sina liv. Var det några som fortfarande var kvar i livet? Då blev namnlistorna livsviktiga för dem som sökte efter sina föräldrar, syskon, barn, släktingar. En banal orsak till att Nella Ross namn fallit i glömska var kanske att hon hade så många olika efternamn. Hon föddes som Nella Ton. Hon gifte sig och tog namnet Nella Rost. Ibland använde hon båda efternamnen. Kanske för att pappan var en inflytelserik rabbin. Och då blev det Nella Rost Ton. Mannen mördades som sagt var under förintelsen och hon gifte om sig. Och då blev hon Nella Hollander. Ibland Nella Rost Hollander. Men det viktigaste skälet till att hon är bortglömd är förmodligen att hon är kvinna helt enkelt. Kvinnans lott är som så ofta att bli bortglömd i skuggan av viktigare män eller vad man tycker är viktigare män. Nella Rosts verksamhet har lämnat spår efter sig i Stockholm, Warszawa, Lund, Heidelberg, Paris, Montevideo och Jerusalem. Hon dog i Montevideo i Uruguay där hon bodde i slutet av sitt liv. Jag tänkte som vanligt avsluta med att läsa en bit av Hanna Dahlgrens berättelse hämtad ur podden och boken Överlevarna. Klockan 6 den 15 oktober 1942 skulle kyrkklockorna ringa och då skulle vi gå ut. Alla visste vilka som skulle gå ut, det var judarna. De skulle gå åt samma håll, ner till torget. Där väntade vagnar som skulle ta mammor och barn och de som inte kunde gå. Men redan 5:30 hörde vi oväsen. Dörrar till husen där judar bodde öppnades, röster hörde skrika raus och batongerna ven. På bara några minuter var det tumult och ingen visste var någon var. Jag såg varken min mamma, min lillebror eller min syster. Jag kände inte igen en enda människa. De hade klätt på sig alla vinterkläder som de kunde bära. Människor strömmade till från sidogatorna. De drog på sina paket, tyskarna skrek och batongerna ven hela tiden. Jag blev förd till en häst och vagn för barn utan föräldrar. Jag hörde skott under hela resan. De sköt de som sackade, de som inte orkade gå, de som var för gamla. På kvällen kom vi fram till Sieno. Det hade börjat skymma. Folk satt ner på marken, på gatstenar. Där hittade jag min mamma och min syster och min bror. Vi kände lukten av klor från vagnarna som skulle transportera oss till Treblinka. Nazisterna var rädda för tyfus och difteri. Vi visste allt om krematoriet i Treblinka. Vi fick betala för våra biljetter själva och de flesta fick betala tur och retur. Trots att vi skulle till ett förintelseläger.
Så judarna fick betala för förintelsen. Vi övernattade i en stor byggnad. De flesta var trötta och tysta. Många hade redan förlorat någon på vägen. Min mamma hade med sig en filt som hon vek ut på golvet och vi la oss tätt ihop. Mamma upprepade gång på gång: vi håller varandras händer så att vi ska vara tillsammans. Och hon sa till mig att nu är det för sent. Vi visste att vi skulle skickas till Treblinka nästa morgon. I byggnaden fanns en spis där man kunde värma upp mat och genast bildades det en kö dit. Men vi stannade där vi var. Den natten sov jag bra och min mamma väckte mig i god tid så att vi skulle vara förberedda om nytt tumult skulle uppstå. Men det var tyst på morgonen när det kom in ett par soldater. En av dem ropade ut min mammas namn. Det var helt perfekt uttalat. Hon skulle anmäla sig till någon som var ansvarig för transporterna. Hon reste sig och sa: hej barn, nu går jag. Vi trodde att det skulle hända samma sak som med pappa. Om de sköt eller ropade ut ett namn, det var samma sak. Det spelade ingen roll. Det spelar ingen roll om du var vacker eller ful, bra eller dålig, elak eller snäll. Ingenting spelade någon roll.